Du sa innan säsongen, eller i början av säsongen, att du skulle vara som en general för laget. Ja, jag har försökt så gott jag kan. Vi är ett väldigt orutinerat lag, men vi kämpar på, vi kör som ett lag, vi jobbar som ett lag. Har du varit som en general, tycker du? Ja, jag har försökt. Jag har haft lite tuff i de här senaste 8 matcherna. Jag har haft ont i kroppen många minuter. Jag har inte fått vila så mycket under sommaren och säsongen. Jag har fått väldigt mycket minuter under säsongen då. Nu har vi lugnat ner sig lite grann. Kommer det gå till slutspel? Ja, definitivt. Tack. Lycka till.